Då ska vi då inviga den här friluftsanordningen här i Kärkaskogen här idag, och jag kommer lämna över till Åsa Karlsson, kommunalråd här ett tag. Ja, hej, välkomna hit ut i Kärkaskogens gröna oas. Det här med att vara ute i skogen, det är ju en bra rekreation för själen. Men sen framåt våren och sommaren, då kan jag tänka mig att det är väldigt härligt här ute med fåglar som kvittrar och grönskan. Så ta vara på er plats, vill jag säga till er. Och njut utav den under alla årstider. Det kanske inte bara jag som tycker illa om vinter, utan ni som gör det, ta vara på den. Jag vill rikta tack till Anders och ditt gäng som har gjort det möjligt. Välkommen till skogen!